Hej igen Det här är Nick Agrian, jag ska gå igenom prefix Prefix eh, på svenska eh, ämne eller ord så sätter man prefix till exempel eh, lycka och sen olycka till exempel vänner och vänner eh, så sätter man o på att ändra ordets betydelse. Ibland är det negativt. Men det är inte det. inte det i matematik. Prefix använder vi så att talet blir större eller mindre. Till exempel jag säger deciliter. Det är mindre om jag säger bara liter. Eller de kan vara lika, det beror på hur många deciliter är det. Så det prefixet betyder att du sätter in, inte ord, men någonting så att, det blir, så att alla fattar att det är den som vi pratar om. Till exempel om jag säger att jag har ett tusen, jag har gått 1000 meter. Ja, det känns jättelångt egentligen. 1000 meter. Men om jag säger att jag har också gått exakt samma 8 kilometer därför att kilo betyder 1000. Okej, okay. så här är det 8 multiplicerat med 1000 meter jag är lika med 8 multiplicerat med 10 till 3 och den här meter jag fortfarande och den här betyder kilo. Så har jag 8 istället att jag skriver 10 upphöjt till 3 skriver jag kilo Okej. Okay som jag har 0,03 liter. Och det här är ju 1,2 det är ju 3 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 2 liter. Så istället skriver skriva 10 upphöjt till negativ 2 tittar jag här nu. Det är ju 10 upphöjt till negativ 2 är ju centiliter. 3 centiliter. Okej okay. Så so, i mitten här egentligen vi har såna här standard som vi har. Så Vi har liter, vi har gram, vi har meter. Så, Går du till höger då det ändras det. Går du till vänster Går du till vänster eller till höger så ändras det. Okej, okay. så till exempel jag har 300 gram. Det betyder jag har 3 multiplicerat med 100 gram eller 3 multiplicerat 10 upphöjt till 2 gram. Och den här 10 upphöjt till 2 ser jag här den heter hektogram. Så har Seri 3 hektogram. Alltså den här den här hittar du i ditt formelblad och det här använder du jättebra hjälpmedel för att äh, äh, vad heter den? Äh, omvandla um till olika enheter. Okay? Med prefixer då. Så till exempel jag har Vad um, eh. oh, heter det nu då? Till exempel jag har tio. Jag har, titta här. Tio gigabyte. Ja det kanske det är jätteliten där. Din mobil kanske har 64 gigabyte. Vad betyder den? Den här bidar är g, där, g där. Om vi tittar på den här giga betyder milja miljarder. Så det är 64 multiplicerat med 10 upphöjt till 9 byte. Eller 6,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 10 byte. Det är ganska många. Ja. Det är därför att våra telefoner nu är ju väldigt kraftfulla. Eh, om du har äh, värre så har du kanske bara megabyte. Du har bara 128 megabyte. Vad är mega då? Om vi kollar här, mega betyder 10 6, alltså miljoner bara. Så har vi 128 miljoner miljoner byte. Kan man skriva på det sättet. Den här skriver du då. Du har 64 och sen 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 byte. Okej. Okay. Så att skriva med prefixer är att förenkla saker och ting. Men det är också att det är lättare att förstå för alla. E Ska vi ska titta nu. 8 mikrometer. Det betyder att det är väldigt liten. Mikro betyder, har vi här, 10 upphöjt till 6. Så har vi 8 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 6 meter. Då flyttar vi den här 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi 0,000008. 4, tre, fyra, fem, sex. Ja, precis. Väldigt liten. Okej. Okay. Och jag hoppas att du, du kommer att se hur viktigt det är att kunna prefix när du äh, gör alla uppgifter i sidan 55 och 50 till 50 och 56 menade jag 12 12 till 12 24 och sen un Nästa där finns det som heter flera fler utmaningar. Nej, inte. Utmaningar Ett C denna gången och i sidan 57 och Det är bra att, att prova dem så att man kan eh, se om man kan verkligen grunderna i matematik som är jätteviktigt sen när du ska läsa lite högre matematik. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.